Jag heter Anton Ölund och jag odlar spannmål i Hedemora. Och vi levererar bland annat råg till Leksands knäckebröd som ligger 8 mil härifrån. Ja, min farfar flyttade hit från Piteå 1946. Så jag blir tredje generationen som driver gården och jag tog över den förra sommaren av min far då. Spannmålsodlingen driver jag och min far. Vi säljer all våran råg till Leksands knäckebröd och det blir väl någonstans mellan 400 och 600 ton per år. Leksands knäckebröd, de är bra att jobba med som kunder, men de har extremt höga krav på hur vi får ta hand om rågen, om man säger så då, med allt ifrån växtnäringssäsongen till lagring och torkning, så de är extremt noga. Jag tycker att det är jätteviktigt med hållbarhetsarbete. 2013 installerade vi en flispanna som vi driver med flis från vår egen skog. Och den pannan driver då våra dubbla satstorkar inne i maskinhallen. Och när torkningsprocessen är klar så kör vi ut rågen via transportören till burken innan vi levererar den till Leksands bröd. Det ska väl vara mycket smör. Smakar bra. Kommer ju härifrån.